Laban Arvidsson. Ja. Ni vill följa med mig, är ni snäll? Doktor Alén. Henrik Alén. Jag sitter bra här. Vi har stabiliserat läget för er fru, för Rosanna. Tyvärr verkar det som om hjärnblödningen har gått hårt åt henne. Hon ligger i koma för tillfället. Hon är vid liv, men inte vid medvetande. Jag är verkligen ledsen, men tyvärr så går det inte med säkerhet att säga om hon kommer vakna om några timmar. Eller kanske inte alls. Jag är verkligen hemskt ledsen. Om ni vill så kan jag ordna någon som kan prata med er. Vi har en bukett med rosor som står här ute. Vill du att jag ska ställa in dem? Ska du inte gå in? Kom! Jag antar att du inte vill hjälpa till.
Vem är det? Vad gör du där nere? Labban? Men vem är det, sa jag? Vad vill du? Det är jag, Sonja, grannen. Jag hörde om Rosanna så jag tänkte att jag skulle komma förbi och... Hur är det? Jo då. Man kan inte vara nog försiktig med vem man släpper in. Om du vill vara försiktig så kanske du ska börja med att låsa dörren. Får jag komma in? Mjölk? Hur mår du? Klarar du dig? Jo då. Det går ingen nöd på gamle Laban inte. Fin. Min pojkvän han jobbade på sjukhuset i natt så att han berättade om Rosanna. Han känner ju till våra testunder på gården. Hur är det med henne? Jag menar inte att jag skulle komma hit och ställa massa frågor. Jag tänkte bara, jag kanske kan få följa med nästa gång som du ska gå dit. Ska du gå dit idag? Har det hänt någonting mer? Jag vet inte. Du har väl varit där? Du måste ju gå dit, förstår du väl? Hon behöver ju... Vadå? Hon behöver ju dig. Du måste besöka din fru. Jag tror att det bestämt är dags att vi avrundar den här lilla kaffestunden. Lava, jag glömde ge dig den här. Vad är det? Det är någonting som Rosanna gav mig för ett tag sedan. Jag har inte läst det. Hon ville att du skulle ha den ifall att någonting hände. Undrar du just vad du hade tagit vägen. Snälla Laban, öppna dörren. Det blev så fel igår. Vad är det där? Du får inte bli arg, men passa på att handla lite när jag ändå själv var i affären. Här. Jag tar det. Yes. Jösses, vad med mat. Har du sett? Har du inte läst den? Alltså, det bara kliar i fingrarna när jag tänker på det. Får jag... Alltså, jag fattar inte. Nej, du. Det är jag som inte fattar. Du ser nallen där.
var den första saken jag någonsin gav henne. Jag hade precis kommit hem från Korea efter kriget. Ja, den fick en plats uppe på hyllan där inne i finrummet. Ja, i alla fall under alla dessa år när jag varit borta en längre tid så har jag alltid haft med en liten present hem till henne som ett bevis på hur mycket hon betydde för mig. Men Rosanna, hon var en av de blygaste kvinnor jag har träffat. Oavsett vad det där är så spelar det ingen roll längre. Det är för sent nu. Du undrar varför jag inte har öppnat den. Jag undrar varför hon inte gav det medan hon hade chansen. Om du ursäktar mig så tänker jag äta nu. Jag har tänkt på det här och det här duger inte. Ursäkta? Du och jag, vi ska dit nu. Kommer aldrig på fråga. Men kan inte du förstå att hon behöver dig där? Fattar inte du det? Nej, men det spelar väl ingen roll om jag är här eller där. Hon bryr sig ju inte. Vad kan jag göra åt det? Men det är Rosanna vi pratar om. Vad tror du hon hade gjort om det var du som hade legat där? Jag vill att du ska ut härifrån. Bryta dig in här som en brottsling och härja omkring. Okej, jag går. Om du följer med. Aj! Men vad är du så jävla rädd för? Jag är inte rädd. Jag förstår att det är jobbigt för dig. Men du är inte ensam. Ensam? Vem tror du att du är? Kom här och låtsas som att du bryr dig. Du, jag levde med henne i 50 år. Tror du inte jag vet? Tror du inte jag såg på henne när hon låg där? Slipper allt gnat och trams och tjafs. Hon har det bättre där hon är nu än innan. Du ska vara en sån jävla fegis och inte ens vara där för henne. Jag tycker i alla fall att hon ska på något sätt. Oj, förlåt. Där ser du hur det går när man leker med saker som borde gömmas undan. Fan, ur vägen! Jag kan fixa det. Lämna mig i fred! Du har gjort tillräckligt mycket skit här. Försvinn! Laban, du kan ju inte bara ge upp. Hon är inte död. Hon lever fortfarande.